Det här är ju då givetvis uppdrag 7 i Operation Caucasus Control som bestraffning för att ni inte har skött er, så har ni fått halverad vodka ranson av presidenten. Han tycker ni ska klara er lite bättre än så här. För vi har blivit tillbaka tryckta till gränsen. Våra insatser att förstöra fiendens broar har dock hindrat fienden från att fortsätta sin framryckning, och egna enheter finns nu på plats för att möta fienden om de nu skulle få för sig att kränka moderlandet. Presidenten har beordrat en full offensiv för att återta det vi har förlorat, men den kan inte påbörjas eftersom broarna måste repareras först. Så vi kommer påbörja förbekämpningen genom att helt och hållet slå ut georgiska flygplatser. Samtidigt måste vi vara vaksamma på fientliga försök att påtvinga oss förluster. Fienden måste ha fått förstärkningar till sitt hangarfartyg. Av detta skäl ska samtliga enheter under uppdraget vara uppmärksamma och identifiera vilken division som opererar Hornets på fiendens hangarfartyg. Som alltid, utan spaning, ingen aning. Sokol utgår idag därför att de hade druckit för mycket vodka och därmed orsaken till vårt vodkaförbud. Thunderflight kommer att agera offensiv kapp över Georgien. Vår uppgift är att se till att ingenting finns i vägen för Litviak och Gagarin, som idag bara är Gagarin eftersom vi slog ihop Litviak och Gagarin i deras uppdrag. I huvudsak kommer Thunder agera över land och vi utgår från Sukumi. Och vi kommer då att hålla fienden borta från främst det här området. Verkar, yes, Gagarin, det vill säga bara Gagarin eftersom vi som sagt slår ihop de här flighterna, är ansvariga för att slå ut Kutaisi och Kobletti flygplats respektive med fokus på startbanorna. När målet är nedkämpat är det sekundära roll att anfalla andra markmål de kan stöta på, alternativt Sukumi flygplats. Luftvärnshotet i området är litet, men förvänta er att georgiskt hemvärn med luftvärnskanoner fortfarande finns i området. Och ni kommer då utgå från Gudara. Jag misstänker att vi ska slå ut Senakis flygplats och inte Sukumi. Men vi kan slå ut Sukumi också, det kan bli kul. Det är väl lätt om inte. Ja, det är helt korrekt. Ni ska slå ut Senaki och inte Sukumi. Att slå ut Sukumi misstänker jag kommer vara väldigt kontraproduktivt. Vi tar det på vägen. Jo, men precis. Så det var en liten typo jag missade där, men det är lätt så när man läser sin egen text. Sandstorm kommer att agera flankskydd och försvara våra egna flygplatser. Det finns all möjlighet att fienden försöker störa vår verksamhet genom att anfalla dem. Använd eget luftvärn till hjälp och var beredda att fienden kan komma att flyga lågt. Under alla omständigheter måste ni skydda eget stridsledningsflygplan. Och Sandstorm kommer då att utgå från Sochi. Av någon anledning fick inte ni någon in-flight map, därför att jag måste ha glömt bort det. My bad. Flygstridsledare, samma uppdrag som alltid på den punkten. Rabbit Thunder Lead, vi startar från Sukumi nu. Uppfattat. Det är ganska lugnt över Georgien just nu i luftrummet. Tittar. Det blir värre för Sandstorm. Se till om vi behöver sticka ditåt. Ja, gör det. Hangargruppen så borde ni få jättemånga ekor på radarn. Återkom efter start med begäran om kurs då. Störningskapsel. Det är vad vi gör.
mål klockan 12 nu, ungefär 40 nautiska ifrån oss. Du bekämpar efter eget huvud. Stå på störning och anfall. Skjuter, du vet jag. Skjuter, gå 3-2-3-3-0, 40 km. Den är just nu 2-8-7-50 km. Rabbit, vi är upplåsta med fienden klockan 12 på 2-4-5. Ska vi fortsätta den kontakten? Gå 2-9-0, där annars förlorar vi SU-27. KTS, problemet är att vi kommer antagligen inte kunna skotta av oss den flight vi är engaged med. Så vi avlossar först mot den här flighten, sen går vi mot den andra flighten. Ja, det är fantastiskt, gör så. Fattar du det, Viskit? Vi skjuter mot de här. Alltså, Phantom ser ut att vara hel här på Sochi förresten, Rabbit. Fox 1! Vår anfall ser ut att trycka nu. Rabbit, vänta, jag tror jag har dem. De är klockan 12 för mig, va? Det är korrekt. Vår FARP Sokol verkar trycka nu. Fast att det är inte det jag bryr mig om just nu. Vektor till Hornet från mig. 3-2-1. Respektive 305. Jag har dem på datalänken men inte på radar. Contrails, rakt framför oss. Ungefär 40 nautiska. Missiler, missiler, missiler. Stämmer, 2-1-7-21 nautiska. Jag bränner av mina värmesökande mot dem och sen sticker jag tillbaka för att ladda om.
De går norrut. Huset, så det är ordningen här. Jag har dem virtuellt. Rabbit,
Father lead, commit, 220. 226 till 220. Det är väl. Box free. Why?